Hej, det är jag som är Daniel. Jag är testpilot här på SweClockers och idag så tänkte jag att vi skulle prata om en bildskärm från Philips. Och jag behöver läsa innantill här, men det handlar om Philips Evnia 25M21-3200W. Det här är en fortsättning i Philips Evnia-serie. Jag gjorde en testpilot på en av deras topprodukter som var en 34-tums QD-OLED-skärm. Den skärmen tillhör ju absoluta toppsegmentet. Det gör inte den här testmodellen som jag ska titta på idag, utan detta handlar om en instegsmodell. Och vad jag har kunnat utröna så är det deras absolut billigaste bildskärm i Evnia-serien. Så man kan säga detta är steget in på budgetmarknaden. Tittar vi på specifikationerna så handlar det om en 24,5-tums 1080p-panel. Den här panelen är baserad på vertical alignment-tekniken, alltså LCD fast VA-panel. Den ska klara av upp till 240 Hz uppdateringsfrekvens och enligt Philips själva så ska den ha en millisekund grå till grå transition. Alltså det innebär att det tar ungefär en millisekund för panelen att skifta från en grå nyans till en annan grå nyans. Det är en sann 8-bitars panel, alltså inga halvtonsmönster eller annat som pågår. Den ska klara av en ljusstyrka upp till 300 candela. Och kontrastförhållandet är enligt Philips cirka 3000:1. Eftersom det handlar om en full HD-panel över 24,5 tum så hamnar pixeldensiteten kring cirka 90 ppi, alltså pixels per inch, som då är pixlar per tum. Panelen stödjer adaptiv synkronisering i form av AMD FreeSync och givetvis så funkar det också då med G-Sync Compatible, även om jag inte har sett att den är med på Nvidias officiella lista. Så kan jag garantera att det fungerar. I övrigt så händer inte så mycket spännande med den här skärmen. Det handlar om en DisplayPort 1.4, två stycken HDMI 2.0 och sen finns det en 3,5-tums stereojack ut. Så man kan koppla in ett headset eller hörlurar direkt i skärmen för att få ljud då. Så man behöver ingen annan källa. Sen kanske det mest intressanta med den här modellen, det är priset. Och priset ligger på 2300 kronor ungefär i denna stund. Om jag sammanfattar specifikationerna lite grann så skulle jag säga att det är tydligt att det handlar om en budgetorienterad panel. Om inget annat så skvallrar ju priset, men även specifikationerna kring detta. Förutom en sak, och det är uppdateringsfrekvensen som är väldigt hög. Vi pratar om 240 Hz, vilket är väldigt snabbt, speciellt i den här prisklassen. Jag tänkte prata lite om design och funktion för Philips 25M21-3200W. Stilspråket är sparsmakat. Till skillnad från sitt dyrare syskon så är inte heller chassit vitt, utan den är en mörkgrå nyans som jag kan tycka är ganska trevligt, för den är väldigt neutral och sticker inte ut. Passar nog in i de flesta miljöer om man säger så. Baksidan följer sin syskonmodell med en, vad ska man säga, det är som en liten kubistisk form. Den är välvd, men den har liksom de här små rutorna som bryter av det lite grann. För att ge en liten annan effekt kanske, gör lite mer spännande. Det finns inga RGB-funktioner på den här modellen heller, som det finns på det dyra syskonet. Så den som saknar att kunna ha ett ljusspel bakom bildskärmen kommer tyvärr bli besviken med den här modellen. I övrigt, tittar vi på stativet, så är det i vanlig ordning väldigt robust. Man kan säga att det är samma modell egentligen som de använder för hela Evnia-serien så här långt, vad jag har sett. Så det är en V-formad fot i väldigt enkel modell, men den är stabil, väldigt stabil skulle jag säga. Speciellt med den här storleken på skärm så känns det extremt stabilt. Den går också att justera upp och ner. I sidled kan man vrida den ganska mycket. Man kan även rotera den 90 grader och så kan man också tilta den lite grann bakåt och lite framåt. Jag skulle säga att stativet lever upp till alla de behoven som de allra flesta av oss har, tror jag, ur ergonomiskt hänseende.
Och som jag sa innan, skulle det vara så att stativet inte lever upp till dina förväntningar eller du av någon annan anledning inte vill ha stativet för att inte få plats, så finns det också VESA-infästning som man kan använda tredjepartsvarianter till det. På framsidan så följer den också den klassiska devisen numera. De kallar det en kantlös design. Och räknar man bara plastramen så ja, då är den ju nästan kantlös. Det är en väldigt liten plastram i alla fall i på övre långsidan och kortsidorna. Däremot så är det ju i vanlig ordning inte så att panelen sträcker sig hela vägen till den här tunna plastramen, utan där är också en liten svart typ 5 mm ram som löper längs insidan som man ser när panelen är igång, som då kanske förstör den här illusionen om den fantastiskt kantlösa designen. Sammanfattar jag designen väldigt snabbt så skulle jag säga att det känns som att Philips försöker skapa en modell som kanske talar till de många människorna. Och sen är det väl mer i detta fallet priset och de specifikationerna man får med det priset som är det viktiga egentligen. Och jag gillar det. Jag tycker det är rätt prioriterat av Philips här. Om vi sen ska dyka ner lite i inställningsmöjligheterna, så har den ju en så kallad OSD, alltså on-screen display såklart. Och här är det väldigt enkelt och vi känner igen det från föregående modell också. Det styrs av en enda joystick på baksidan. Väldigt intuitivt skulle jag säga. Sen är det klart att man behöver få lite kläm på det. Men när man väl har lärt sig så sitter det. Så man startar OSD:n genom att trycka joysticken åt höger. Och då tänds den här OSD-displayen upp. Och så har du ett antal menyval. Och det första då som Philips kallar för Smart Image. Här så ser du då dels standard och när man är på standard så kan man ju ställa in ljusstyrkan, kontrastförhållanden, smart kontrast som då är en sån här dynamisk kontrastfunktion. Sen har du gamma och skärpa och sen har du ett sRGB-läge, mer om det senare. Du har också färgtemperatur som du kan ställa in i massa olika varianter. Går vi ett steg till så kommer vi till det som heter Game Mode. Och här så kan vi hitta en del intressanta funktioner. Bland annat Adaptive Sync. Och Adaptive Sync är då förinställt by default. Notera att när du har Adaptive Sync igång så kan du inte samtidigt ha på deras Black Frame Insertion-teknik. Som de kallar för Motion Blur Reduction. Alltså MBR kort då. Tyvärr. Samtidigt så kan jag tycka det kanske är rimligt för att det finns oftast bara på riktiga toppmodeller att man kan ha Adaptive Sync och Black Frame Insertion på samma gång. Så vi får nog vänta några generationer till innan det blir verklighet på budgetmodellerna. Det finns också H-kors eller crosshair på engelska som man kan ha på. Så finns det Shadow Boost, Low Input Lag, Smart Response. Och Smart Response är ju deras anti Blur Reduction-teknik, alltså till skillnad från Black Frame Insertion där bilden blinkar snabbt. Den lägger alltså in en svart bild emellan varannan bild som den visar på skärmen. En sak som jag kommer komma in på senare som ni ser fattas i OSD:n, det är att man kan ställa in röd, grön och blå styrkan. Vilket jag tycker är väldigt synd att de inte ger den möjligheten, för jag är ingen expert tekniskt, men eftersom man kan ställa in både färgtemperatur och ett dedikerat sRGB-läge så kan man, och dessutom då kontrast och ljusstyrka, så finns det ju redan många av de verktygen som man behöver för att kalibrera en skärm. Och kan man dessutom då finkalibrera röda, gröna och blå nyanser, så hade man haft alla verktyg för att verkligen fine-tuna det. För att testa bildskärmens förmåga så använder jag mig av den här. Det här är en Data Color Spider X, en så kallad kolorimeter. Och den här rackaren, den har ju en liten lins som man sätter direkt mot skärmen. Och sen så läser den här av helt enkelt vad bildskärmen är kapabel till. Och med det här verktyget så kan jag ju testa främst tre saker. Först är ju ljusstyrkan, alltså candela per kvadratmeter. Jag kan också testa färgkorrektheten, alltså hur nära är bildskärmen att återge enligt en viss standard
till exempel sRGB som är den absolut mest dominanta standarden på PC-sidan idag. Och jag kan också testa kontrastförhållandet, alltså hur stor skillnad är det mellan de ljusa och mörka nyanserna. Det är ungefär i princip det man kan göra med en kolorimeter. Man kan göra lite mer saker, men i stort är det jag fokuserar på. Och sen så har jag givetvis också använt den för att kalibrera den här skärmen mot sRGB-standarden så att jag får den så korrekt som möjligt. Om jag gottar ner mig lite i hur den här presterar så tänkte jag att jag skulle börja med färgrymd. Och den här panelen presterar väldigt bra, imponerande bra. Jag mäter en i princip 100% i täckning av sRGB, vilket är jättebra. Det första är att skärmen klarar av exakt alla de färgnyanser som sRGB då stipulerar att den ska klara av. Det gör den, 100%. Sen har du volymen, alltså det innebär att den klarar av mycket mer, så den kan visa mer färgnyanser än vad sRGB kräver då. Och tittar jag då på Adobe RGB som är en gammal, kan man säga, produktionsstandard, bildproduktionsstandard, så klarar den här skärmen av 80,3%, vilket är helt okej. Och när det kommer till DCI-P3 som då är den standarden som man egentligen ska leva upp till när det gäller, ja, det är lite farligt att säga detta, men om man ska säga sann HDR så ska man ju helst ha en panel som klarar av 100% DCI-P3. Och när det gäller DCI-P3 så klarar den här av 91,8%, vilket inte heller är kattpiss, om man säger så. När det gäller färgrymden så finns det ett smolk i glädjebägaren, och det är att vitpunkten, out of the box då, helt omanipulerad, är ingen höjdare. Ska man leva upp till sRGB-standarden så ska vitpunkten ligga runt 6500 Kelvin. Den här skärmen hamnar snarare närmare 8000 Kelvin. Kollar jag färgkorrektheten ställt mot sRGB-standarden så presterar skärmen faktiskt väldigt bra. Den ligger godkänt, kan man säga, under 2 delta på alla testpunkterna, vilket är fantastiskt resultat. Och när jag har kalibrerat den så går den egentligen från bra till utmärkt, skulle jag säga. Så den här skärmen är alldeles utmärkt kalibrerat, så är den här skärmen alldeles utmärkt också för produktionsrelaterat arbete, skulle jag säga. Så det är en stor tummen upp där för Philips. Philips påstår ju också att den här panelen klarar av 300 candela per kvadratmeter, eller nits som vissa av er kanske hört tidigare. Jag har testat hur den presterar vid 0% ljusstyrka och så 25, 50, 75 upp till 100%. 0% ljusstyrka och helt svart så kan den fortfarande mäta 0,04 candela per kvadratmeter, vilket innebär att det är lite ljus fortfarande som släpps igenom. Och maxljusstyrkan är då ungefär 56 candela, vilket gör att du får ett kontrastförhållande runt 1300 cirkus. Och det är först vid inställningen 100, alltså full blast på ljusstyrkan, som du faktiskt kan komma upp och även förbi de här utlovade 300 candelarna. Då hamnar du kring cirka 340 candela per kvadratmeter. För att uppnå en riktigt bra kalibrering med den här skärmen så var jag tvungen att leka lite och manipulera. Det jag gjorde var att eftersom i sitt originalutförande, alltså när skärmen står på 6500 Kelvin, så blir det inte 6500 Kelvin utan det blir istället 7800 eller 8000 Kelvin. Så fick jag ju relativt sett då ställa ner den, för det finns ett läge som också är 5000 Kelvin. Så då ställde jag ner skärmen till 5000 Kelvin för att tvinga ner relativt sett vitpunkten till en liten gulare nyans. Jag ställde också ner kontrasten till 67 och jag landade på en brightness runt 48. Med den här kombinationen så fick jag en ganska bra röd, grön och blå balans, och jag fick också det ljusstyrkan som jag föredrar, som ligger runt 180 candela. Det tycker jag är en lagom kompromiss. Det innebär alltså att det är bra när det är ljust i det här rummet. Du ser, jag har direkt solljus in här emellanåt. Och det är också bra när det är mörkt. Den är inte för stark i ljusstyrkan när det är mörkt. Jag kan säga att 300 candela till exempel, som den här klarar av, är alldeles för ljusstarkt om du sitter typ på kvällen. Det funkar väl rätt bra mitt på dagen kanske, men det är fortfarande väldigt ljusstarkt. Jag
rätt så krävande för ögonen skulle jag säga. Så jag ställer alltid min kalibrering mot 180 candela. Med dessa inställningarna så kunde jag uppnå en jättebra kalibrering mot sRGB. Toppen där från Philips, jättebra när det kommer till färg. Okej när det kommer till inställningarna. Med lite workarounds så kan man uppnå en bra kalibrering helt enkelt. Jag hade också velat fokusera på en sak. Philips har i sin OSD en funktion som heter sRGB on-off. Vilket är jättebra om det hade fungerat. Det går att ställa sRGB on. Problemet är bara att det inte alls blir rätt. Så när jag ställer den på sRGB och sen testar skärmen så blir det helt tokiga värden. Så jag vet inte vad det är Philips har gjort med det här sRGB. Men det verkar vara buggat helt enkelt. Jag tror helt enkelt att de har missat detta. För den här sRGB inställningen, den gör ingenting. Utan du har fortfarande den här stora färgrymden, alltså runt 130% mot sRGB. Hade det varit en så kallad clamp, alltså att den hade stängt ner möjligheten att återge färger då till sRGB-rymden, då hade det ju blivit att när jag mäter det så hade det varit 100% färg, alltså 100% korrekt mot sRGB. Och att den totala volymen hade också varit 100% sRGB, så det hade varit både och. Men det är det inte i det här fallet, utan jag får samma resultat som när jag inte har sRGB-läget på. Alltså jag får 100% sRGB, men för mycket. Alltså att den övermättar vissa nyanser. Synd, men jag hoppas att det är en bugg och att kanske firmware-uppdateringar kommer fixa detta. Annars så kan det vara någonting att tänka på. Om man nu är ute efter den funktionen så kommer det inte fungera. Skiftar jag fokus till spelande istället, alltså ta mig förbi det här produktionsorienterande mumbo-jumbot, så skulle jag säga att den här skärmen är alldeles utmärkt. Det är en fantastisk spelskärm. För mig är det första gången jag upplever 240 Hz. Jag har testat, tror jag, skärmar som är upp mot 175 Hz, tror jag är max som jag har upplevt. Jag tror många kan nog tänka så här, sitter man på en 144 Hz-skärm till exempel, eller säg 160-165 Hz, något sånt där. Så kan man ju fundera lite på, ja, men hur stor skillnad gör det egentligen? Alltså när blir det diminishing returns kan man ju säga. Och det är klart att skillnaden mellan 30-60 Hz är ju jättestor. 60 till, låt oss säga 120-144 Hz, också väldigt stor skillnad. Alltså man känner direkt skillnaden. Sen då skillnaden mellan, säg, 120-240 Hz. Jag skulle säga att ja, den relativa skillnaden går ner lite grann. Det är liksom inte samma wow-effekt. Men det är fortfarande för mig en tydlig skillnad. Alltså, från att jag har gått från min 100 Hz-skärm till exempel till den här 240 Hz-skärmen. Från liksom en stund till en annan när jag byter ut den. Direkt, alltså, jag märker genast. Och man kan leka runt lite med det här själv om man har en sån här skärm. Man kan ställa ner hertzen och ställa upp den och leka runt lite och känna lite. Och framförallt är det ju, du känner ju det skulle jag säga i musen i flödet. Stor skillnad liksom i hur följsam den är. Och också i spel då, så om du spelar med de här 240 hertzen och ditt grafikkort klarar av det. Så säg Counter-Strike eller spel som är lite mindre krävande. Känner man också av det flytet i bilden. Det som kan bli problemet då när man har en så här snabb skärm som uppdateras ofta. Det är ju att pixlarna inte hänger med i transitionen. Alltså att det blir smetigt då. Så att det är väldigt viktigt att ja, skärmen kan uppdatera sig 240 gånger på en sekund. Det gäller ju också att pixlarna kan vrida sig och ändra nyanser i samma hastighet. Jag har ju upplevt att den hänger med väldigt bra. När man spelar så tänker man inte på att det är fördröjning och eftersläp till exempel. Och sätter man också på den här Smart Response som är sån eftersläpsreducering. Så blir det resultatet ännu bättre. Och det är först när man sätter den på fastest, alltså det är absolut mest aggressiva reduceringen. Som du börjar få en gloria-effekt. Alltså att det blir en overshoot som de säger på engelskan. Att den skjuter över helt enkelt. Så att när den går från en transition till en annan så går den för ljust. Så då först så går den för ljust och sen korrigerar den sig tillbaka igen. Och det gör att man får en liten gloria-effekt runt vissa objekt och i vissa sammanhang då.
Men jag skulle säga att håller man sig runt det första steget som är fast eller faster, så väldigt bra resultat. Inte massa gloria-effekter. Och VA-panelerna också har historiskt sett varit kända för att ha lite black smearing, som det heter. Så när det är väldigt mörka nyanser så kan det bli lite smetigt. Min privata skärm som jag har, det är en AOC 35 tums ultra wide. Jag kommer inte ihåg exakt modell på den, men den är ganska gammal. Den har mycket smearing, alltså att det är rätt smetigt när man kan se det när man scrollar, man kan se det när man spelar FPS-spel i mörka scener, man rör sig snabbt höger och vänster, så liksom smetar saker och ting ut liksom. Med Philips Evnia här så absolut inte. Jag har inte upptäckt någonting sånt, och jag har ändå försökt leta rätt mycket och testa olika scener, och jag tycker inte alls jag upplever samma effekt som med min privata då. Sen finns det ju black frame insertion, alltså att den slänger in en svart bild i varannan uppdatering av skärmen då. Och detta gör ju att man upplever mindre eftersläp också, så att då blir det ju en ännu starkare effekt kan man säga. Problemet med detta är att den har ju en baksida, och det är ju att eftersom varannan bild är helt svart så kommer det ju då, och den växlar ju så här. Det gör ju att då går ju liksom ljusstyrkan ner. Och beroende på hur stor effekt du har på detta, desto mer ljusstyrka försvinner helt enkelt. Och när du har den på den mest aggressivaste, som är 20 då, då blir skärmen ganska mörk alltså, skulle jag säga. Så för mig, jag skulle rekommendera att man har det mest aggressiva NBR-läget kanske när man spelar på kvällar. Den stora färgrymden tillsammans med hur snabb den här panelen är och dess låga eftersläp gör att spelupplevelsen är alldeles utmärkt. Så där är också en stor tummen upp för Philips Evnia 25 M21 3200W. Fantastiskt namn. Jag tänkte jag skulle försöka mig på och summera min upplevelse med Philips Evnia 25 M21 3200W. Philips utlovar ju ett antal saker. Dels så säger de att den ska klara av 100% sRGB, vilket stämmer. Det klarar den av alldeles utmärkt. Den klarar även av DCI P3 upp till ungefär 93%, vilket också är ett bra resultat. Det är en 240Hz skärm. Den ska även ha låga eftersläp. Också någonting som Philips utlovar, och det stämmer. Även utan någon sorts som helst eftersläpsreducering eller MBR på, så presterar den här skärmen ganska bra skulle jag säga. Slår man då på eftersläpsreduceringen så fungerar den ännu bättre. Det är låga eftersläp. Det är först när man ställer den på den mest aggressiva inställningen fastest som jag noterar lite gloria-effekter runt vissa objekt. Det kan vara en liten sån här, känns som den är lite överskarp bilden. Nästan som att det blir en ljus gloria runt vissa objekt till exempel. Men så länge man har den på fast eller faster så försvinner den effekten, och istället så är bildskärmen väldigt snabb och man får inte några eftersläp i princip. I alla fall inte som jag har lagt märke till. Sätter man då även på MBR-läget, som är en black frame insertion-teknik, så presterar ju skärmen ännu bättre. Det finns några saker som är mindre bra. Till exempel så finns det ett sRGB-läge som i sig är jättebra. Tyvärr så fungerar det ju inte, utan när jag ställer på det läget så förändras ingenting, så det verkar inte funka alls. Det finns inte heller någon möjlighet att finjustera med röd, grön och blå justering, vilket också är lite synd. Jag vet att det finns på deras dyrare modeller, så möjligheterna finns ju i firmware, så jag vet inte riktigt varför man har valt att lämna det ute. Sen finns det en sak till, och det är att man kan ställa in färgtemperaturen. Vilket är jättebra också. Det är en bra inställningsmöjlighet. Det är bara det att när den står på 6500 Kelvin så presterar skärmen runt 7700 till 8000 Kelvin. Vilket är helt tokigt. Inte bra när man inte kan lita på inställningarna. Och som jag varit på innan, för att kunna kalibrera ner skärmen så att den presterar som den ska, att man får rätt vitpunkt och att alla färger är korrekta enligt sRGB, så var jag tvungen att ställa in den på färgtemperatur 5000 Kelvin, kontrast 67 och ljusstyrka 48. Då hamnade jag på en fin och bra kalibrering. Det är ju bra. Men det är ju inte så bra när någon som inte har den utrustningen som jag har
köp den här skärmen, för då kommer man få en tokig upplevelse och dessutom kan man bli lurad av att man ställer in ett sRGB-läge, till exempel om man vill göra lite enklare redigering av bilder och sådär, eller film för den delen. Så kan man inte lita på vad OSD:n då faktiskt säger eller vad skärmen är inställd på. Jag hoppas att Philips fixar detta i en firmware-uppdatering och också fixar de modellerna som ännu inte är sålda. För det är inte bra att man blir lurad på det här viset. En mer neutral sak med den här skärmen som är lite synd och hade varit bra om det fanns, men inget jag vill belasta Philips jättemycket för, det är att det saknas en USB-hub. Det är väldigt smidigt att ha en USB-hub nu för tiden när man har många enheter som går på USB. En KVM-switch hade också varit fantastiskt så att man hade kunnat koppla sin jobbdator till exempel via HDMI medan den vanliga spel-PC:n är på DisplayPort. Och så kan man använda samma mus och tangentbord och bara switcha däremellan. Många moderna spelskärmar har detta, men inte denna tyvärr. Jag känner dock att det är lite taskigt att belasta Philips för detta. De måste ju spara pengar någonstans och USB-hubben och KVM-switch var väl antagligen en av de sakerna som de drog in på för att göra skärmen lite billigare. Det här är en utmärkt skärm för den som vill satsa på e-sport eller som helt enkelt bara vill njuta av hög uppdateringsfrekvens. För 2300 kronor så blir det helt klart en guldnominering för Philips Evnia 25M2N3200W. Jag kan rekommendera den här skärmen till nära och kära, och om ni är ute efter en bra spelskärm men inte vill att plånboken ska blöda så är det här ett gott val. Gå gärna in i forumet och lägg en kommentar vad ni tycker om recensionen eller produkten eller om mig. Så ses vi där och till nästa gång. Hej då!